Albin Karlsson med drömstart för Södertälje när Dahlström gör 2-0. Han hinner knappt släppa pucken. Krämer stoppar pucken, men inte tillräckligt. Då blir det 2-1 åt andra hållet. Dahlström sticker på kasse. Dahlström i mål! Snabb kontring och Jakob Dahlström med andra målet i matchen. Håller kvar den där offensiven. Vi måste börja komma skott nu också. Men det gör det inte. Istället lyftningen för Dahlström som kan göra hattrick. Jakob Dahlström med 3-målsskytt stänger matchen. Och det är väl passande att denna trotjänare med Södertälje hjärta får och det gör 3 mål och ser till att första hemmatrean dessutom kommer i tredje hemmamatchen. Tredje gången gilt, 3-målsskytte. Jakob Dahlström. Det tredje friläget han har i matchen, men den här gången ingen...